Extrem. Uglan, talking chat. Oseriösa Uglan, varför har Jupiter en ring runt sig? Hoho, bra fråga! Orsaken varför alla har ringar som heter Jupiter är helt enkelt för självöverlevnadens skull. För att en ras ska kunna överleva biologiskt sett så kom Darwin fram till att fiskarna måste skaffa ringar som då kallades ben. Benen sedan utvecklades tillbaka till ringar efter att de hade haft en triangelformad version som byggdes om till pyramider. Det här beror också delvis på Jukka Isojoki, men det kan vi inte gå in på. Men det också har det att göra med matkön här, att man får flera platser i den samtidigt eftersom ringarna har så mycket utrymme. Hoho!